Välkommen till plugg efter plugget online. Idag ska vi titta på omkrets och area. Och vi har en rektangel här framför oss. Och när vi vill veta omkretsen på en figur, då är det hur långt det är runt figuren. Och här har jag mätt och jag vet att den är 5 cm, 2 cm neråt och 5 och 2 cm igen. Och För att få ett omkretsen så adderar vi alltså dessa sidor. Och då får vi 14 cm. Omkretsen är 14 cm. Om vi istället ska titta på arean. Fortfarande samma figur. Basen här är 5 cm och höjden är 2 cm. Så jag har jag gjort ordning här små kvadratcentimeter stora rutor. En centimeter sidan och en centimeter uppåt. Och då får vi plats med fem stycken sådana i basen och vi har två stycken på höjden. Och fem gånger två det är tio. Alltså tio kvadratcentimeter får plats i den här figuren. Och när vi skriver ut det så får vi komma ihåg den här lilla tvåan så det blir kvadratcentimeter. Och formen för arean är alltså Arean är lika med basen gånger höjden. Enkelt, eller hur?